dig it. Var ska man åka för att se en sån här superbilsflotta i verkligheten? Inte bara parkerad utan körda för fullt på racerbana och i en avstängd stad. Jo, till Polen. Det här är Gran Turismo Polonia 2009. Funky, det är fantastiskt att vara mitt i stan med så mycket folk, 100 000, alltså det är galet alltså. Vad är GT Polonia för oss som inte vet? Ja, det är en 3 dagars banträff i Poznan i Polen. Förutom det så händer en del saker runt omkring som idag här på torget. På torget? Vänta här nu. Kör ni i stan? Vi har alltså lyckats stänga av 2 huvudgator i centrala Poznan. Och Poznan, det är en stad av Göteborgs storlek ungefär. Ja, ytterst liten alltså. Att jämföra med en korsning i stort sett. Tisdag 8:30. Man kanske skulle ha åkt en halvtimme tidigare så hade man sluppit den här kön. Man rullar in här i stan, det var ju bara... Det är för mycket alltså. Men varför Polen? Varför kör ni inte i Sverige? Det görs väldigt mycket banevent i Sverige och utomlands och så där, men det är väldigt få som görs i ett östeuropeiskt land. Och det gör att det blir lite exotiskt och lite roligare. Men kan man inte prova att göra det här på hemmaplan? Det går inte att göra i Sverige. Det går bara att göra i Polen. De är lite mer aggressiva vad gäller marknadsföring av sin stad och så vidare då. Och det är det som har gjort att vi har kunnat göra det här idag. Då har vi hittat kanske eventets mest högljudda ekipage. Vad heter du? Stefan Anell. Det är en Lamborghini Murcielago LP 640. Med ett handbyggt sportavgassystem. Ja, det är en jätteläcker bil, Stefan. Men vad tycker du om eventet? Men det här är en sån jippo, överlägset, over the top. Du har varit med många år, eller? 5 år, alla 5 år. Ja, Stefan. Men nu är det slutsnackat. Nu åker vi en sväng. Det är roligt att åka in i stan med så mycket folk. 3, 2, 1! Jag har kört 2 år tidigare här på GT Polonia och detta är 3:e året, men så här stort som det var jag, crazy. Du kör en Porsche 911 Turbo, kan du berätta lite om den? 997 Turbo, ja. Lite trimmad, 550 hästar, 0-100 på 3,6, 328 i topp bland annat. Ja, och så var det den där lilla detaljen med att den är målad som en polisbil och har en ljusramp på taket. Gränsen mellan organiserad brottslighet och själva statsmakten är lite tunnare i Polen än här hemma i Sverige. Här ser vi exempel på förbrödringen. Ja, lekstugan inne i Poznan skedde såklart med polisens goda minne. Men dagen efter, ute på racerbanan Tor Poznan, där var det ännu högre tempo. Kul bana, eller? Ja, helt okej. Helt okej. Ja, det fanns i alla fall andra som var lite mer uppspelta. Jävligt skoj! Kan inte bli roligare då, va? Det är otroligt roligt, för jag satte i vårt bästa varv idag. Så det var roligt. Vad åker ni för tid? 1.46.4. Inte en, utan 2 Carrera GT. När såg du det senast? Hur roligt har du idag? Skitkul! Det kan inte bli mycket roligare. Nej. Banan har kanon, eller? Ja, suverän. Bästa. Nej, men det är nästan Formel 1-stuk på den. Och asfalten är grym. Ja, grym asfalt, F1-stuk och muntra miner. Men inte riktigt överallt. Här har hänt lite grejer. En kollega av mig gick ut i svingen här borta och traf fendern. Så den har fått sig en tryck på vänster sida föran. Och så var det en Viper som inte riktigt gick som den skulle. Nej, det är ventilerna. En ventil som spökar där. Vi har hållit på och bytt stötstänger och grejer här nu. Men det är fan med lögn i helvete får det att funka. Men nej, vi ska in och skruva så vi kommer igen. En kopia, en Ford GT40 från 67. Den låter väldigt trevligt tycker jag. Ja, det är god gammal V8, vet du. Hylar inte så jävligt som de här italienarna. Tjena, vad heter du? Torbjörn Flykt. Vad har du för bil, berätta? En Ferrari 430 Scuderia. Men Torbjörn, heter det inte Scuderia? Skit i det. Hur har helgen varit så här långt tycker du? Kanon, kanon. Men en
Lamborghini, är de inte väldigt dyra att serva och krångligt att byta olja på dem där? Oljeservice, man behöver inte liksom byta olja på den här. Man fyller bara på, det är nyttigt hela tiden. Ja, det var ju betydligt enklare. Det är förhållandevis få incidenter på banan faktiskt, men om det skulle hända något så finns ett verkstadsteam på plats. Här ute på banan fortsätter folk köra rätt så friskt. Både idag, imorgon och dagen efter det. Gran Turismo Polonia 2010 kommer garanterat bli av alltså. Ja, absolut. Ska vi höra sista innan vi stänger av? Det här är ju så fint. 6-8. Man måste bjuda till.